Hösten kommer snabbt nu. Det här är troligtvis den sista hösten som jag sitter på den här bryggan och tittar ut över den spegelblanka sjön. Löven dalar till marken varje gång luften tar ett andetag. Den här tiden är magisk. God morgon hörni och välkommen till en ny vlogg. Jag började den här morgonen med att vara lite förbannad över att jag hade snosat över en helt perfekt dimmig morgon. Jag kollade inte på vädret eller någonting. Jag ställde klockan för att jag tänkte gå upp tidigt. Men så blev jag så himla trött, eller jag var så jävla trött när klockan ringde typ runt 6-tiden. Så att jag klickade snooze och det fick jag ju fet ångra. För att när jag vaknade typ så här 8:30 och gick upp, det var helt sjukt utanför fönstret. Och jag hann inte ens klä på mig och packa väskan. Även fast jag gjorde det supersnabbt så var dimman helt borta. Så jag rusade ner helt borta. Men det blev ju mysigt ändå som ni såg. Det var helt klart och jättesoligt och härligt. Så att jag får liksom lära mig den läxan. Kolla vädret. Och inte snosa framöver. För jag vill verkligen liksom få till en riktigt så här dimmig, härlig höstmorgon på video. Det får bli mitt mål för den här vloggen tror jag. Men nu i alla fall så tänker jag att vi ska baka lite pannkakor. Och jag ska göra glutenfria och mjölkfria pannkakor. Om det är någon som är intresserad av receptet så lägger jag det här nedanför videon. Det visst plättar det här. Se om det är för att jag vill ha den här tallriken. Och då får det inte plats med fullstora inte. Det var chill. Vi ska se något kul på tv då. Jag var så trött och haft noll inspiration det senaste, vilket är så tråkigt för att hösten är ju verkligen en av mina favoritårstider. Men man blir också trött av mörkret och sånt där. Och jag får, när man håller på med YouTube så länge som jag har gjort nu så känns det som att man har gjort allting. Och även fast jag typ så här tittar på andras videos och tycker att det är sjukt intressant att se precis samma sak som de gör varje dag, så är det ändå svårt att applicera på mig. Alltså så här, alltså de jag följer mest, de vill jag liksom bara se när de är hemma och hänger runt. Och jag vill inte att de reser iväg eller gör något random, för det är härligt med det här trygga återkommande på något sätt. Och jag borde kunna tänka det angående mig själv också, men det är så himla svårt. Alltså, framförallt också för att jag baserar väldigt mycket av mina vloggar på att jag vet inte, det är lätt för mig att fastna i att jag vill visa schysst bild och att allting ska vara så drömmigt och vackert och naturen och sånt där, men jag glömmer typ bort att prata och då blir det ännu svårare för att så här, det är inte intressant att liksom se, eller jag vet inte hur jag ska förklara, men det är liksom, det är snacket som gör det intressant, inte att jag gör massa intressanta grejer, tycker jag. Alltså när jag kollar på andras videos. För att jag, så här, igår så ville jag börja filma någonting och jag har inte varit kreativ på ett spännande sätt på jättelänge. Jag menar så här, jag inreder, jag gör bullet journal, jag tecknar, jag bygger saker, DIY, second hand grejer, fotar. Men jag har liksom inte gjort så mycket sånt på senaste tiden. Jag har bara suttit vid min dator och jobbat. Och typ, idag gör jag ingenting speciellt heller. Jag packar för att jag ska åka till Skara. Men jag tänker att det är inte själva grejen att jag packar, lagar pannkakor och sånt och drar till Skara som är intressant. Utan det är snacket från vardagen, inblicken i någons liv. Tänk på det, Elin. Jag vill inte bli en sån här kanal som bara postar temavideos heller. Även fast jag ser att det är de som får flest visningar. Men jag vill ju verkligen ha kvar det här
vlogggrejen. För det är det som jag har fastnat för mycket och jag vet att ni tycker om också, ni som följer mig regelbundet. Man vill ju inte bara ha så här klickkanal där folk bara kommer in för att se wow-grejer, utan att man faktiskt vill stanna och följa. Åh, jag är så trött. Men det ska bli så skönt att komma iväg till mina föräldrar. Även fast det är så märkligt att jag alltid måste ta med mig så himla mycket saker. Det är bara för att jag tänker att jag vet aldrig vad jag skulle vilja fota för någonting. Det finns så mycket självporträtt man skulle kunna ta. Jag tänker att jag blir alltid så himla inspirerad när jag kommer till Skara. Och jag och mamma åker ofta ut och så här, fota i hösten. Och jag har en liten så här idé om att jag vill fota vid tågstallarna i Skara. För att det var ett tag sedan jag gjorde det nu. Jag tror inte jag har varit med på bild själv där, utan jag har pratat syrran där en gång. Och det skulle vara så kul att göra. Men då, liksom, det som jag känner att jag vill ha som outfits idag behöver möjligtvis inte vara det som jag vill ha när jag är i Skara. Så då blir det så att man tar med sig alla möjliga alternativ. Och jag kommer få ta den största väskan. Bara för att få med mig typ hela bohaget. Typ me. Jag har så jävla mycket grejer. Kameragrejerna också, de tar så himla mycket plats när jag ska iväg och resa. Och jag kan inte lämna någonting. För att man vet aldrig vad man behöver. Det är liksom samma sak som med kläderna. Alltså, egentligen så här. Allting som jag tar med mig när jag åker någonstans tar jag med mig för att tanken är att jag ska fotografera. Alltså jag älskar ju att fotografera, jag älskar att liksom ha de här plåtningarna, jag älskar när jag blir så inspirerad och bara vill kötta. För att vara kreativ så vill jag ha frihet, jag blir liksom jätteförbannad om jag bara liksom, jag tror jag känner mig jag ska förklara. Om jag känner mig inrutad och liksom begränsad och sånt, då kan inte min kreativitet flyga fritt. Så det är därför jag tar med mig så mycket saker, för man vet aldrig vad jag kommer gå igång på. Och jag blir ju glad liksom av att, när jag kommer fram och har alla möjligheter med mig. Det är alltid värt det, det är bara att man börjar undra vem man är. Man håller på så här och bara inser vad man bär runt på hela tiden och så här. Nu har jag packat klart och jag funderar på om jag ska ta med mig min bullet journal eller inte. Jag tänkte att jag skulle visa lite i den, inte för att det finns jättemycket att visa på grund av att jag har haft ett uppehåll sen jag la upp den senaste videon i januari. Så jag har egentligen bara varit aktiv med den här oktober, november, december, januari förra året. Och sen har jag haft ett uppehåll på grund av att diverse liksom. Men sen så tänkte jag att jag ska inte ge upp, så att nu börjar jag igen. Och uppenbarligen så är det någonting magiskt med oktober som gör att man bara får känslan tillbaka. För att det var i oktober förra året som jag började, eller liksom som jag testade bullet journaling för första gången. Så det är någonting som händer nu som gör att jag bara vill sitta och skriva och liksom vara lite analog i mitt skapande. Så vi har ett gäng månader här och alla de här månaderna finns det tidigare videos på ifall ni vill se, och jag kan lägga dem i beskrivningen. Men vi är i alla fall nu på oktober 2019 och gjorde bara en enkel krumelur på framsidan. Och här så har jag första uppslaget som är dels min mood tracker och också så här en höstlista och lite favorit just nu. Och det här blir lite kladdigt. Jag tyckte det blir lite mycket i och med att det är så mycket på den här sidan och så mycket på den här sidan. Jag skulle ha gjort något mer cleant här, men skitsamma. Jag funderar på om jag antingen ska klippa in en bild här eller rita någonting eller göra något citat. För den är inte klar än. Men här är i alla fall min mood tracker för den här månaden. Så att
Jag hade min kompis Lovisa här i helgen och jag blev inspirerad utav vårt pysselbord. Så jag tänkte att min mood tracker skulle vara just som massa konstnärsmaterial. Så att här har jag börjat fylla i färger i den här akvarellpaletten, ska jag säga. Och sen så kommer det fortsätta och jag ska färga färgen här och splashet här och ja, så ser den ut. Sen bläddrar man och då kommer man till min första weekly spread. Och jag använder inte min bullet journal som de flesta andra gör. Alltså jag använder den inte som något sätt att sortera mitt liv och göra to-do-list. För att jag blir så stressad av to-do-list. Jag kan inte... jag känner inte riktigt att det är min grej. Det är kanske är någonting som jag kan... Inte just nu i alla fall. Men jag känner att det är någonting som jag kan så här, väva in i min bullet journal också. När jag känner mig redo för det. Men just nu så har jag den med som en dagbok. Så tanken är att jag ska skriva lite text för varje dag. Bara som ett roligt minne. Och jag gjorde lite fel här först. För jag började göra onsdag så strök jag bara över. Och sen så kom jag på att jag ville göra rutor. Och så, ja, det blev inte jättebra. Nästa vecka blev betydligt bättre. Då kör vi varannan dot och varannan helstruken. Och ingen så här... lite mer clean liksom. Och här funderar jag på om jag ska göra en doodle eller om jag ska göra ett till citat. Men jag tror att jag kommer göra en höstdoodle eller någonting. Jag har inte kommit så mycket längre så. Alltså jag använder min bullet journal mer för att ta det lugnt och öva avslappning än för att vara strukturerad. Så att det... Ja, jag funderar på om jag ska ta med den, om jag kommer ha tid att sitta med den eller inte. Kanske ska göra det ändå. Med boken och paketet. Och först och främst så såg ni att jag hade lånat Så jävla trött. Jag har sett på Facebook och Instagram bland annat kompisar till mig som har läst den här som tycker att den är superbra. Och den handlar liksom om, det är en feministisk bok som handlar om kvinnors vad ska man säga, känslomässiga ansvar i relationer och sånt där. Så det ska bli väldigt intressant att läsa den, tänkte jag. Sen så har jag ställt ett paket. Och det här är hårvård för att jag är så jäkla dålig på hårvård. Jag typ handlar det billigaste på Ica Maxi och köper det och det har funkat jättebra. Det är bara det att jag kände nu att mitt hår blir så extremt torrt och jag behöver... Det är det i perioder. Nu är det ju en sån tid på året när håret blir väldigt trött. Jag är trött. Håret är torrt. Och då så tänkte jag att då kan jag få lyxa till det lite med väldigt snajdiga hårvårdsprodukter. Och alla snackar ju så jäkla gott om Maria Nila. Så att jag har beställt shampoo och balsam och inpackning från hennes märke. Och det här känns ju bara så jävla lyxigt. Jag har aldrig någonsin unnat mig bra shampoo och balsam. Jag vet inte, huden har alltid kommit först med tanke på att jag har först haft akne under mina tonår och tidiga 20 år och sen har jag haft eksem, så då har det alltid varit så fokus på bra hudvård och det är ju snordyrt och jag har inte haft möjlighet att lägga pengar på båda. Så då ska jag inte tala om smink också. Men nu så tänkte jag, nu är det hårets tur och bara liksom förpackningarna är så sjukt fina. De vill man ju ha framme. Så jättebra in i kontoret också där allting är så här rosa.
Men här ska de inte stå.